Okej, men alltså jag känner att jag behöver förklara lite allt det här med Pontus. För det första, nej, jag och Pontus är inte tillsammans. Jag och Pontus har aldrig varit tillsammans på riktigt. Chattarna mellan mig och Pontus, ja, de är sanna. Han skrev det till mig första gången vi träffades och det var för 2 år sedan. Jag var 13 när han skrev de sakerna till mig. Första gången jag och Pontus träffades, det var på Tingsryds marknad. Det var liksom bara en slump. Jag gick fram och sa hej. Han kände igen mig för han har följt mig på TikTok i flera år. Vi snackade lite och så tog jag 2 bilder med honom och han frågade ifall jag kunde skicka dem till honom sen. Det är detta då. Och så skrev han, kan du skicka bilden? Och så skrev jag, vänta lite, så skickade jag bilden. Och så skrev han bästa och så frågade jag ifall han ska lägga ut bilderna. Så skrev han, när alla ska bli avis för jag hänger med en så snygg tjej. Fortsätter chatten, varför vill du ha bilderna då? Till mig, jaha. Hojta till om du vill ses i framtiden. Det var också då han skrev det med att jag var 18, 15, 20, alltså snart ändå. Sen så träffade jag honom 1 år senare efter det också, alltså förra sommaren. Min lillebrorsa ringde mig på FaceTime och så var det Pontus som ville snacka med mig. Han frågade ifall jag skulle sticka ut så att liksom, vi kunde hälsa på varandra typ. Jag sticker ut och träffar Pontus. Min lillebrorsa och hans vänner är kvar där. De säger så här på skoj, Pontus raggar på henne, Pontus raggar på henne. Tycker du hon är snygg, Pontus? Och så säger Pontus då liksom, vi väntar lite tills hon blir äldre. Men det är liksom de sakerna som har hänt innan. Sen nu då när jag träffade honom i februari så blev det liksom lite mer. Min kompis är jättebra vän med Pontus Rasmusson. Jag träffade min kompis på Grand och så snackade jag med honom. Sen kom Pontus. Då var det jag, Pontus, 2 tjejer och en till kille. Vi går runt lite på Grand och börjar jag och Pontus snacka lite mer. Vi snackar lite, vi har liksom roligt. Han är en jätteskön människa att hänga med egentligen. Sen var det någon som frågade ifall jag och Pontus var tillsammans. Men jag säger liksom ja på skoj. Det var då jag och Pontus började liksom hålla i hand och vi skämtade lite och liksom så. Sen så bestämde vi oss för att vi ville sticka till lager. Då säger jag också på skoj, jag tycker jag ska få sitta fram. För jag är ju ändå Pontus flickvän. Så då sitter jag fram. Vi åker till lager. Pontus köper ett linne till mig. När han kör så lägger han handen på mitt lår. Jag börjar tycka liksom, det är lite skumt. Men det är liksom ingenting så här. Hjälp. Han kommer. Ja. Sen kommer vi hem till Pontus. Sen går jag och en annan person och lägger oss på Pontus säng. Sen kommer Pontus och lägger sig jämte mig. Jag ville spela in en TikTok. Så jag tar upp min telefon och ska filma. Man ser hans vägg och hans lampa. Han säger att jag inte får spela in en TikTok för att han inte vill att folk ska veta att jag hänger med honom. Och jag säger liksom bara, men ingen kommer fatta att jag hänger med dig. Så jag tar upp min mobil och jag börjar spela in en TikTok. Han tar min mobil och lägger sig på mig. Jag fick nästan halvt putta bort honom för att han skulle flytta på sig. Det är fortfarande jag, Pontus, en till kille och 2 till tjejer. Vi alla sätter oss i hans säng och vi börjar spela kort. Så märker jag hur han typ långsamt flyttar närmare och närmare. Och innan detta hade han då börjat klappa på mig och ta på mina kinder och sånt. Men nu då, så när han typ långsamt flyttar sig närmare så sätter han liksom handen bak på min rygg och typ kliar mig. Då började jag faktiskt känna mig ganska obekväm. Men jag liksom vågade inte säga någonting heller. Och till slut liksom kändes det typ som att han inte kunde liksom ta händerna av mig. Antingen var det bara att han stod och kliade mig på ryggen eller liksom klappade mig. Men liksom, det var konstant typ att han behövde röra mig. Förlåt för att videon typ blev aslång. Jag försökte göra det så kortfattat som jag kan, men jag kan inte sluta babbla.